Oj. Det gör det, det är lugnt. Titta, de sitter här och picknick. Ja, men det skulle jag också vilja. Vill ni kliva ut och bara känna på lukten? Nej. Nej. vi andas in lite av avgaserna och så. Fast det var inte så mycket körsbärsträden då. Ja, men det är några år sedan de gjorde film. Så det måste ja, då måste jag ha hackat ner dem. Det är nog en kameravinkel. Få se det här, vad de har. Hängekorgen där inne i den där. Ej, hvor er det fedt. Så lille dam. Nu kände man doften också. Så våt skog. Det är väl för att den har nyhyvlat. Ja. Det är jorden från vägen. Luktar gott igen.